Hej allihop, Per Norling här. Imorgon är allsvensk premiär äntligen. Malmö FF spelar mot Kalmar FF och Djurgården spelar mot Brommapojkarna. Har lite tankar om just den matchen och tänkte delge dem lite snabbt. Okej, då kör vi. Som bekant så spelade Djurgården mot Brommapojkarna i Svenska Cupen. Och vann till slut med 2-1. Djurgården kommer med all största säkerhet inte göra några större förändringar i sitt spel. Och det tror jag däremot Brommapojkarna kommer att göra. Jag tänkte gå igenom det lite snabbt vad jag tror det kommer innebära. Emot Djurgården så spelar de med en fyrbackslinje. Nu sen Landskrona och fyra matcher är väl i alla fall minst. Har de spelat med en femback och två sittande och tre spelare framför, där nian vaktar balansspelaren som vi ser här. Och de yttre forwards är redo att skjuta fram, men också vaktar som vi ser som yttre mittfältaren fyra på något sätt, lite djupare. Så det här är skillnaden. Kommer komma tillbaka till hur det såg ut på Tele 2 i cupmatchen. Men först lite om vad jag tror att Brommapojkarna har pratat om som sin offensiva idé. Vi ser högst upp i bild så har vi Alexander Jensen som pekar, alltså vid mittlinjen. Just den ytan bakom Gustav Wikheim utanför central mittfältare, i det här fallet Schüller som har bytt position med Findell, och framför Elias Andersson i det här fallet. Just den ytan tror jag att Brommapojkarna har pratat lite grann om, att där kan vi faktiskt komma in och få tid på bollen och gå in i sista tredjedelen. Det kan vara Alexander Jensen, men det kan också vara Oscar Pettersson, och båda två är riktigt duktiga. Alexander Jensen har det här mittfältspelet i sig och hittar en fin roll. Här har han klivit in, och så här tror jag han kommer att kliva in också, från sin vingroll i den här fembackslinjen. Och nästintill agera bortre sexa på något sätt i uppspelsfasen. Utanför honom sen så ligger ju då Oscar Pettersson, och han är jätteduktig, har otroligt mycket poäng, gjorde mycket sådana i Superettan, och här ser man ju liksom hur han lägger in den här passningen till Lidsholm, tror jag, i det här fallet. Så det här har de nog pratat om, och det kan också vara så att inte bara den ytan där, utan jag tror Elias Andersson också behöver se upp med just det här, och det har väl också pratats lite om, och det vart faktiskt mål på. Men frågan är om det är möjligt att stoppa Djurgården oavsett vad en Brommapojkarna gör. Och om man då tittar på det här, den här situationen, så ser vi hur Kostić kommer ner. Till skillnad då mot hur de kommer spela nu, så tror jag inte Kostić kommer spela där. Men han bildade på något sätt en fembackslinje, och så blev det någon hybrid av det jag tror de kommer göra imorgon. Och det här innebar ganska... Eller ja, Kostić är ju inte en vingspelare på det sättet, och det märks i vissa situationer som här till exempel. Även så tror jag att Viktor Agardius kommer spela mittback och kommer vakta det där på ett bättre sätt, och han är också snabbare som mittback. Så det tror jag föranleder själva förändringen. Men sen ska man ju också ha klart för sig, oavsett vad en Brommapojkarna gör, är det möjligt att stoppa Djurgården? Och då tänker jag på såna här saker. Djurgården, hemmaplan, oerhört starka. Och till syvende och sist så kommer man i ett sånt här läge där... lite så som vi var inne på med Lech Poznan, att Djurgården innan bortamålet där Gustav Wikheim orsakade en frispark, där Djurgården, jag tror det var fyra eller fem tillfällen, har möjlighet att klara sig ur en pressad defensiv situation. Där har vi ett motsvarande läge för Brommapojkarna. Om man då visualiserar helt enkelt samma sätt som Djurgården råkade ut för mot Lech Poznan, som Djurgården utsätter, får man väl säga, Brommapojkarna för det här läget. Här är en till. Ett tilläge där Brommapojkarna kunde klara sig ur. Och
Det är det här jag menar med att frågan är vilken matchplan som kan stoppa Djurgården. Jag är långt ifrån här tredje läge, långt ifrån säkert att när allting kommer till så är det såna här lägen som jag tror att Djurgården till slut kommer vinna matchen på. Och det var ju egentligen det som avgjorde här också. Oavsett om BP då har en bättre matchplan, lite mer stabil defensiv, så är det min fråga. Kommer de att kunna stå emot Djurgården? Tveksamt. Där är lite idéer. Se fram emot en god fight. Ha det bra, hörni. Hej då.